backen som jag håller på och tränar i idag. Jag har gått ett par vändor upp och ner redan med mitt fantastiska viktbälte som jag har på mig. Ariel. Jag vet inte riktigt vad hon väger. Hon är ganska tung för att vara så ung, men en 6 kilo kanske. Hon känns ju betydligt tyngre i Hammarbybacken kan jag säga. Hon ser ut att må väldigt bra där hon ligger. Och jag mår också bra. För det här är jävligt jobbigt. Precis som det ska vara. Och jag känner att min postgravida kropp är inte som den en gång har varit. Jag tycker det här är ganska jobbigt. Jag vet inte hur många gånger jag kommer att köra upp och ner idag. Men tills rumpan säger ifrån, antar jag. Men vi kör på. Tjofräs.